Yeah. Okej, lyssna, ey. Snälla låt mig reflektera vad som har hänt. Nu sitter jag här precis som vinden har vänt. Allting är gjort med ingen skugga kvar. Och det känns som om mina böner har fått sitt svar bara. På en natt var det som om stenen släppte. Och alla mina mörka tankar förvandlades till det bättre. So I guess I'm back on track. Så jag fortsätter tills jag hittar resten av min skatt. Jag har gått på denna vägen och försökt hitta ut. Och jag vet många andra som sliter som djur. Men det är svårt att hitta vad du verkligen söker. Utan karta och kompass är det klart att livet suger. Men livet är ett test som du måste klara av. För att ta dig till så kallade nästa grad. Så alla som pratar, låt mig tala till punkt. För kunskapen, makten jag ber skriva med tack. Så jag lyfter på min hatt och tackar alla er som fanns vid min sida när jag bara förnär. Speciellt min prinsessa, du vet vem du är. Men tillbaks till mitt liv, det är dags för mig att se. Måste öppna mina ögon för att inte falla tillbaks. För jag vill göra allt för att se mamma glad. För många tårar jag har sett under mina år. Och tro mig, det är det enda som jag kallar för ett obotligt sår. Och jag vet jag borde märkt det förut. Men det kvittar vad hon sa, jag stack ju ändå ut. Så nu sitter jag här vilsen och frustrerad. Mina tankar på ett papper som jag nu signerar. Relaterad till alla som känner samma sak. Som frågar sin fråga men får inget svar tillbaks. Vet inte hur jag ska hantera just det här. Så jag fortsätter fram på min så kallade väg. I said fuck the world a long time ago. Cause I don't want to be at the streets no more. So I turn my back and put my hands in my pocket. And I don't give a fuck if the motherfucker poppin'. I got my homies all around the place. So I start walk away with my motherfucking haste. And if death comes, I just need to face it. Cause I've been living on the streets so long that I can take it. And I have seen some fucked up things. From my little homie being a murder machine. What the fuck did go wrong? Everything snapped. So if you see the moment you need catch. Or you can count with that your bitch ass get pop. That was how I learned and now it's your turn to earn. Cause it's nothing worth that a mom can celebrate the son's birth.